Du ska fan vara på en dag. Okej, du får en chans till, okej? Du ska ta oss till alla tre mobiler till oss. Så en till varje för slutet, okej? Mobiler, jag kommer till skärmen mobiler. Ja, okej då. Jag kommer till skärmen. I'm thinking special, what's behind your back? Hej, vakter, det är någon som har stjärt med mobiler. Du må komma fort. Hej, du, stopp!